Hej och välkomna! Vi är tillbaka med Parapeppgympa. Jag heter Johanna som är bakom kameran. Ja, va? Henrik. Och vi kommer köra igång. Vi är i ett snöigt, vintrigt Östersund. Idag kommer vi köra pass med lite styrka och flås hade vi tänkt bjuda på. Och Parapepp är möjligt tack vare medel från Radiohjälpen och ett samarbete med Sigma. Och vi vill passa på att säga att ni får jättegärna dela det här klippet så att fler vet om att vi kör. Tappade helt bort mig nu när det dragit igång igen. Kommentera. Ja, precis. Bra Eva att du är med. Kommentera jättegärna om ni är med och kör med oss. Och även om ni har något träningstips så vi kan inspirera varandra. För Parapepp finns ju så att vi kan träna live samtidigt allihopa. Och så vi vill även passa på att uppmuntra att vara utomhus. För visst kan man träna utomhus? Ja. Man håller sig varm, eller hur? Ja. Dimitros säger heja heja, kör hårt. Så vi lyssnar väl på han och drar igång med lite uppvärmning till att börja med. Vi börjar med att gå på stället. Så vi får upp lite värme. Dimitros säger att ni är bäst. Och du är bäst som alltid är med oss och hakar på och kommenterar och peppar oss. Så nu är vi tillbaka efter jul och nyårsledigheten. Har ni tränat någonting, Eva? Massor. Massor. Henke? Nej. Ingenting. Men du har tränat. Ja. Jag har sett det. Klara säger att vi ska kämpa på. Hoppas du är med och tränar. Och kan ni inte vara med och träna med oss just nu så behöver ni inte vara oroliga. Det här passet kommer att sparas ner så ni kan kolla på det i efterhand. Så ni kan träna när ni har tid och möjlighet. Så vi går på med stora steg. Jobba med armarna längs sidan. Bra Eva. Bra Henke. Så även fast det är snöigt och lite kallt så funkar det superbra att träna utomhus. Får man frisk luft. Snyggt. Ni kan stanna till där så kör vi lite bröstsim. Så vi simmar framåt. Precis. Låtsas att ni är i Storsjön och simmar. Nej tack. Medelhavet. Ja, jag tror Storsjön faktiskt har frusit nu för en gångs skull. Men vi drömmer oss bort i Medelhavet och simmar loss där. Vi har 19 stycken med oss. Live. Hoppas ni hakar på och tränar med oss. Det är ju Parapepp. Som finns för att vi kan träna live samtidigt och även inspirera till träning. Östersunds skidklubb säger heja heja Eva Henke. Inget stoppar dem från att träna. Och det stämmer väl superbra ni. Ja. Vi kör lite ryggsim i Medelhavet då. Salihin är från Singapore Special Olympics. How are you? We are good here in Sweden. In a snowy Sweden. Snyggt. Blir ni varma? Ja. Bra. Vi kör lite rörlighet så vi kör så nära. Precis. Får igång våra höfter. Lite rörlighet. Snyggt. Kan vi byta håll? Andra hållet får ni snurra. Det ser superbra ut det där, Henke. Det ser superbra ut det där. Bra, vi stannar upp där och kör några benböj. Precis. Så du tänker att ni har hela guldmedaljer på bröstet. Visar upp dem på kameran. Och så ner. Snyggt. Bra jobbat. Kör några till. 20 stycken med oss live. Hoppas ni hakar på och tränar med oss.
Kan inte börja måndagen på något bättre sätt med lite träning. Vi kommer hålla på i cirka en kvart. Så 10 minuter till. Vi håller på med lite uppvärmning nu. Bra, ni ska få twista lite. Få pulsa lite grann. Snyggt. Bara köra som man själv vill. Och glöm inte bort ni som tittar att ni jättegärna får dela det här klippet så att det sprids. Och vi kommer köra nu varannan måndag. Fram till juni åtminstone tror jag. Får vi se vad vi mäter för väder efter vägen. Snyggt, då kan vi jogga lite på stället. Snyggt, och så jobbar vi med armarna längs sidan. Snyggt. Bra jobbat. Då stannar vi till där. Fastnar du med broddarna? Då går vi på lite mer styrka. Då kommer vi köra antal repetitioner. Så vi ska börja med benböj som ni redan har gjort. Så vi ska köra 15 stycken. Benböj. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Ner. 1, 2. Håller ni koll på räkningen eller ska jag räkna? 3, 4. Se om jag kan göra 2 saker samtidigt. Snyggt! Bra, kom igen! Ska det kännas i benen? Härligt! Har ni koll på räkningen? Ja. Bra, Eva har koll. Var det 15? Ja. Då skakar vi loss våra ben. Så ska vi köra samma sak igen, men vi vilar lite grann först. Och varför är det bra att träna, Eva? Man blir bra och blir hälsosammare. Håller med dig. Och hur blir man med humöret? Man blir mycket piggare och gladare. Håller du med, Henke? Du gör det. Bra! Då ska vi köra 15 till. Eva håller koll på räkningen. Kör vi. 15 med oss live. Kör lite benböj. Parapeppgympa. Och vi kommer köra varannan måndag klockan 4. Kommer Eva och Henke bjuda på härlig träning. Och inspirera. Vi ska röra på oss i dessa tider. Ja. Hanna Isaksson hälsar att det ser helt strålande ut. Hoppas du är med och kör med oss. Och Anton Lernståhl hälsar att äntligen är parapappgympan tillbaka. Vad ska vi köra nu hörni? Armhävningar va? Är det dags för? Ja. Så då ska vi ner på marken. Snöigt, det går väl bra. Komma ner lite grann mer. Kör vi 15 stycken där va? Då kör vi, kom igen. Snyggt. Så det är bara klä sig efter väder och så är det bara ut och köra. Visar Eva och Henke på bästa sätt. Bra jobbat. Ni ser superstarka ut. Kört 15 stycken? Ja. Då vilar vi lite grann så ska vi köra samma sak igen. Du får ju akta mig så jag inte får en snöboll av Henke. Vi kör på igen. 15 stycken armhämningar. Snyggt. Nej, bra jobbat. Dimitros hälsar att ni är så grymma. Han är med. Är du också ute och kör Dimitros eller är du inne kanske? Kom igen. Alla hejar på er. Är du klar? Ja. Då ska vi upp och hoppa. Så ska vi köra lite boxning. Då kör vi. Nu kör vi 20 stycken boxningsslag framåt. Är ni redo? Eva är redo. Är Henke redo? Då kör vi. Så, bra. Snyggt. 20 stycken. Kom igen. Boxas på. Härligt! Bra!
Snyggt. Vi virar lite grann. Ska vi köra samma sak igen? Skaka ur armarna. Perfekt. Är ni redo? Ja. Ni ser taggade ut och kör vi. 20 stycken igen. Kom igen. 1, 2, 3, 4. Härligt. Kom igen. Bra Henke. Fortsätt, fortsätt. Vi har 18 stycken med oss live som kör. Och glöm inte bort för er nytillkomna att dela det här klippet så att fler vet om att vi kör. Inspirera till träning och även att vi kan träna tillsammans live. Ni får gärna kommentera om ni har några bra träningstips också. Så vi kan inspirera varandra. Och ni är redan klara. Ja. Då ska vi ha armarna rakt ut och så jobbar vi i sådana här cirklar. Så blir lite axlar också. Vi kör båda samtidigt. Precis, Henke kan stå sådär. Båda samtidigt. Precis, då snurrar vi. Så då får du räkna till 20. Snyggt, bra Henke. Stora cirklar. Härligt. Nu har vi 21 stycken med oss live. Vi kör parapeppgympa. Med fokus på styrka idag. Så vi håller på ungefär en kvart. Ungefär 4 minuter till. Och nu har vi 27 stycken med oss live. Vi är i ett vintrigt Östersund. Så klär man sig efter vädret så går det hur bra som helst att träna utomhus. Så får man frisk luft. 28 med oss live. Ni drar folk, hörni. Vi ska köra samma sak igen. Vi är precis skaka ur. Då ska vi köra igen. Dimitros kör inte, men han hejar på. Han är med oss ändå. Härligt. Kanske kan köra det här senare. Eller någon annan gång. Du kanske har tränat någonting annat idag. Då kör vi igen hörni. 20 stycken. Snurr. På lite axlar. Snyggt jobbat hörni. Bra jobbat. Fortsätt, fortsätt. Snyggt. Då ska vi köra lite sån här jumping jacks. Har du koll på det? Nej. Sån här. Ja, det är det. Jag är lite skakig i kameran. Dimitros ska till gymmet och köra. Lycka till och kör hårt. Får lite pepp till gymmet. Då kör vi 15 stycken sådana här jumping jacks. Är ni redo? Då kör vi. Kom igen. Ja, är det den? Precis. In, ut. Ja. In, ut. Precis. Bra, Henke. Bra. Får vi upp lite flås nu också. Snyggt. Salin hälsar well done. Kom igen. Snyggt. Kör vi lite vila så kör vi samma sak igen. Är ni varma? Ja. Ja, bra. Jag hör att ni flåsar. Då kör vi. Vad var det, 15 stycken? Ja. Då kör vi. Kom igen. Bra jobbat. Kom igen, kom igen. Snyggt. Nej, bra. Kom igen, kom igen, kom igen. Snyggt. Och så avslutar vi med 2 stycken 15 stycken höga knän gånger 2. Höga knän, okej. Okay. Yes. Eller bara jogga på stället. Man gör det som känns bäst. Är ni redo? Ja då. Då kör vi. Kom igen. 15 stycken. Kom igen, kom igen, kom igen. Härligt. Kom igen, kom igen. Nu ska ni pulsen upp. Snyggt. Kör vi lite vila, så kör vi en sista gång. Så Eva, du slipper burpeesarna idag. Ja, tack. De kör vi om 2 veckor istället. Är ni redo? Sista. 3, 2, 1, och kör! Kom igen, kom igen, kom igen! Hela vägen, hela vägen! 20 stycken med oss live! Kom igen som hejar på er! Kom igen! Ja, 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 ja! Bra! Snyggt jobbat hörni! Hur kändes det där? Perfekt! Tummen upp från båda!
Då får vi tacka så hemskt mycket för oss idag. Så ses vi om 2 veckor igen. Ha det gött. Hej då.